jävla trångt. Nej. Okay, hålla spelen. Åh, oh. Du räddar mig Ludde. Åh, oh, här kommer de. Oh, men jävlar, kul. Kul att hamna i vattnet då, man kommer inte ens upp. Alltså Ebba. Okej, jag väntar. Fan vill du, jag står och runkar i luften. Fan, låt mig vara. Vad fan? Så slår du oss hoppar ner i vattnet. Ja. Ja, tydligen. Fan, jag ska döda dig. Nej, jag har inte gjort något. Och så klättrar du ner. Vad gjorde ni? Elin, jag har pausat din moster precis när hon står och pussar i kameran här. Eller i videon. Ja, oh, herregud, vilken jävla syn. Kommer okay. Mardrömmar i natt. Åh, oh, jävlar vad är det här? Och nu allihopa ska backa för att ta checkpointen också. Ja, vänster allihopa. Ja. What the fuck? Åh, akta palmen. Nej. Vilken jävla röta. Ja, och där åkte typ alla var gänget. Fan. Ja, jag klarar mig. Här kommer jag inte förbi. Ja, tryck in mig då. Aj. Det där kommer jag gå. Alltså, ni som bettade på mig kanske lyckades den här gången. Nej, fan. Men, vad är det för jävla nej. Vägar de har hittat? Wow. Nej! Bort med delen. Men... Vad i helvete, en palm? Elin! Ja, kör inte inne med när jag håller på va? Nej! Kom igen, ner med dig! Nej! Jävla blockloss! Det var kul! Men rulla över biljävel, jag kommer ju över! Men, Ludde! Åh, åh, jag sitter fast här. What? Men Elin! Ludde, flytta på dig! Flytta på dig, Ludde! Du måste flytta på dig så jag kan backa! Någon som kan komma och putta på mig! Vad är det då? Kom inte loss! Håll inne! Ja, men jag vad är det då? What the fuck? Alltså, jag har spånat om och det finns inget... Jag kommer iväg, vänta. Vart nej, bra, fan? Bra, du är guld i vet. Jag är också fastnat. Nej, vad fan? Nej, Pelona, kom och hjälp oss. Jag kommer hjälp dig. Vart är det? Vänta, nu har jag det iväg. Tågspåret. Jag är fast på tågspåret. Ja, men vad fan? What the fuck? Jag åkte bara rakt igenom. Men det gjorde jag med på honom. What the fuck is... Åh, oh, herre jävlar. Ivo också! Vad gäller det? Men! Jag kommer verkligen inte loss. Jag står verkligen här. Kan du inte spåra mig? Jag försökte flera gånger. Vilka jävla banor folk gör. Åka. Ja men kom igen. Fidevolta. Fan har jag gjort dig. Du vet jag inte. Förlåt min FPS för kör in mig. Jag vet inte. Lana hjälp mig. Ja, där ska jag in. Inte så allvarligt. Ja men biljävel. Wow. Ja, nu vänta bara till du ska åka över vattnet, det är så jävla segt. Jag gjorde just det. Jag menar att ja, detta, det håller jag. Jag får sitta här, ja. Ja men prova att spåna igen. Gör det om och om igen så får du olika spons. Nix. Alltså, kommer man ner då? Jag lyckas komma upp eller wow. Jag lyckas komma ner. Vart fan ska man upp nu då?
men alltså den här banan. Jag spånar på exakt samma ställe hela tiden. Jag fattar inte. Hur kan jag inte komma ner? Det är så att säga, mina däck når inte ner till vägen tror jag. Ja. Men vad fan? Jag på det sen och går in och hål. Vad är det här för skitbana, seriöst? Jag minner en 15 checkpoints dit tror jag. Jag har en skitbil istället. Ah, det var hållet. Fattar inte. Jaha, man ska på rampen. Det tog vi bakhänges. Rampen, va? Ludde, du kniper mig en mun. När jag stoppar upp det med kalkon i käften. Vad failar nu, Mejlin? Ingenting. Missar du att svänga? Man ska inte snacka med en elak kärring när hon är förbannad, okej? Okay? Eller när hon har mens, det också. Ja, det har jag inte. Jag kan inte få en mammaste kniv igång. Flytta på dig, Ludde! Jag behöver inte flytta på dig. Det där hörde jag hit, Eva. Ja, och det var bara min bil, Emil. Det var ingen tank. Okej. Okay. Fan, fes du sönder bilen nu också? Ja, det var imponerande. Men och så fastnar mellan en bro och en jävla vägg. Sväng höger vänster så släpper du. Det fick jag göra. För du kan inte typ komma över det tror jag. Det var asjobbigt. Att fastna ett tag. Vilka jävla skitbana. Svängde du lite grann till vänster så klarar du det. Ja, höger vänster. Nej, vänster innan hoppet. Jag klarar loppen eller hoppet. Åh jävlar, massa tåg i vägen. Lycka till med den där kan jag säga. Vart fan är jag ska ens? Åh fy fan. Ja, den var inte rolig. Plus jag tror jag landade på fel ställe. Kom hjälpa dig inte igenom på målet. Okej, okay, du ska landa dit bort. Åh fy fan. Ja. Hur i helvete ska du klara det? Du kommer inte ens upp på taket nu. Jo, det taket till höger. Nej, jag kommer högre upp på taket än vad du gjorde. Ja, men fortfarande taket till höger. Ja, men jag kom ännu högre upp på taket än vad du gjorde. Men vad är det för jävla? Alltså, den här var ju så bra. Den här var ju riktigt rolig. Nej, du. Ja, men du är Elin. Åk förbi bara så finns det lite mindre ramp du kan åka upp på. Fuck that shit. Jag klarar det. Det var ju jätteroligt. Nej! Kom inte taget, ja. Ja, ripp er som har låg bil kan jag säga, för det kommer komma ett litet hinder som ni kan fastna på. Alla har för fan låga bilar, eller? Ja, men lägre än lägst, liksom. Glågan är ett bil. Den jäveln som har sänkt bilen mest, den ligger illa ute. Ja, det är lugnt. Jag upptäckte det på järnvägen. Ja! Jag står fortfarande kvar. Så det är jag. Yes, jag fick den på riktiga vägen. Nu är jag stolt. Yes. Och mål, yes. Det här går inte. Du fuskade dock, du gjorde inte på riktiga. Fy fan. Du visst. Nej, du flög inte den vägen. Jag hoppade upp från taket till nästa tak och fick den. Ja, men jag tog den från första hoppet. Ja, fan vad jag är bra. Så är det så här, Bag. Varför gjorde du så? Kan man inte bara få roliga? Det är när jag spånar, kolla. Ja, men gasa så fort du spånar. Har du en W? Se den där. Jaha. Titta. W och S då för att dra och så tar du väster höger och se om du kommer någonstans. Det här blir inte lätt. Så att du bönar. Bönar och se om du kan svänga någonstans. Ja, du sitter totalt fast. Ja, det gör jag. Ja, ripp vagg. Men kan du sluta glida över din fan? Jag åker på solpanelerna bara. Gör det. Ludde failar. Ja, nu sitter jag fast. Ja, jag backar in med Molly Frida alltså. Wow. Så du. Okej, Filane, det var... Det är en annorlunda metod. Det landade helt snett och vilt. Ja. Jag landade utanför taket precis. Alltså. Jaha, nu ser jag vagg. Vad fan? Alltså, jag skulle kunna gå den här gången. Alltså fan vad rakt det var. Fan kunde du fastna där? Huset like? Till höger. Och sen får du kolla bakom dig så är det en ramp där du kan ta. Jag tycker synd om vaggen.
Ja, tycker jag med. Han fastnade här bak. Alltså benen sitter helt jävla fast. Den som kommer till mål nu kör inte in än. Varför kommer inte tåget nu? För alltså liksom... hur ska det komma upp där? Hoppa. Den som inte flyger, åker inte in i mål nu. Men så landar den fyran som sätter det, eller? Det är ju när majoriteten åkt in i det där. Alltså... Oh. Ja, men nästa som åker in kommer starta den här nedräkningen. Håll till vänster i det bara... Ja, men det är ju bara trean i sådana fall. Oj, det är ju när fyran åker in som nedräkningen startar. Ja, det är ju sant. Ja, så trean kan åka in ändå. Om trean kommer in i mål. Jag ser många som helst som åker på sidan. Åh, nej! Då får ingen mer åka in i mål nu då. Nej, det är bara att vänta då. Easy, jag vann. Peppa. Nej. Jag väntar inte på mig i alla fall. Förlåt, han skiter i det. Alltså, är det där uppe du sitter fast? Nej. Nej, va? Jag får bli röd, du kommer inte igenom. Var sitter du fast? Jag har blivit lite för rund. Jag vet inte alls. Det är rumpan. Det är bara pälsen som gör mig fluffig. Så du menar att i backspegeln så sitter du här? Ja, kolla den andra försvinningen. Men, Elin, hur fan lyckas du komma upp så jävla långt i PTS nu? Du låg ju i underbacken. Hon är bättre än dig. Det var ju frågan. Yep. Bra, Eva. Bra svar. Jävla potatis som vann. Och jävlar. 14 000. Jag tror jag är fel. Vad jävlar vad folk som kom här. Hallå, men vad fan vill du? Nu ska du dö, kom hit din förbannade fan. Kom hit. Du ska skjutas i nacken och hängas upp. Det där var ju förebyggande syfte, för jag vet att du ska. Kom hit. Nej, jag sitter och kollar på livestream, vad fan tror du? Då vill Lasse hjälp mig. Från vem? Elin.